Hej! Idag ska vi prata lite om klockan. Hur mycket är klockan? Hur mycket är klockan? Klockan är 8. Den är 8. Hon är 8. Vad är klockan? Den är 8:30. Halv 9. Hur mycket är klockan? Den är 9. Den är 9. Vad är klockan? Hon är 9:30. 9:30. Hur mycket är klockan? Den är 10. Klockan är 10. Hon är 10. Vad är klockan? Hon är 10:30. 10:30.